Hej och välkomna till Marcus Edblad Golf. Många frågar mig om hur vi ska flytta vikten genom slaget. Så idag tar vi en enkel övning som visar om du gör rätt eller fel. För att få ut bra energi i slaget så ska du som helhet, alltså din kropp, vara på väg, tycker jag, åt samma håll som klubban är på väg. Det innebär för mig att om klubban ska lite inifrån och ut så kan inte jag vara på väg hit bort. Jag ska ju vara på väg åt samma håll. Det här har jag ju snott lite grann från andra sporter, för till exempel om man spelar innebandy eller något sånt här, så är det ganska lätt att smälla till bollen och så går man vidare mot dit man slog den. Och det här kan vi ta över till golfen. Om jag slår en boll så ska jag alltså kunna ta ett kliv snett framåt. Jag ska alltså inte ramla bakåt utan jag ska ta den snett framåt. Slag först och så går jag snett framåt. Då vet ju jag att min kropp, ganska många kilo faktiskt, är på väg åt samma håll som klubban var på väg. Bollen kommer slå en drå, men jag är på väg lite snett utåt. Och det här är ju någonting som är ganska enkelt att träna, väldigt bra att träna även vintertid. Man behöver inte ha hur mycket utrymme som helst. Så det här kan man inte smita ifrån. Få kroppen att förstå att klubba, kropp. Sen blir det ju att ni kommer känna, ni behöver inte ens göra det utan ni kan liksom välja. Ni kan slå slaget och så känner ni efter. Nu kan jag ta ett kliv, men jag måste inte. Jag känner redan att jag har gjort rätt. Så vikten tycker jag ska gå åt samma håll som slaget. För då har vi all energi åt rätt håll. Så ta gärna ett kliv efter svingen och se, kan jag göra det här? För jag på väg hitåt, ja då kan jag självklart inte gå ditåt. Gå efter klubban, får vi se om det fungerar. Bra övning för att få lite känsla för vad du och vikten tar vägen.